Boom! Välkomna in på kanalen. Jag gör den här videon för att det börjar dra ihop sig. För Sveriges enda proffstävling. Sveriges råaste. Startades 2018, om jag inte kommer ihåg fel. Jag själv vunnit tävlingen 2019 och 2020. I år har arrangören Anders Lindblad maxat prispengarna för vad en person kan vinna. Det ligger till så här att det är två rekord som står på spel. Max i stockpress och max i marklyft. Den som slår svensk rekord i marklyft, som är 407 kilo eller mer, och i stock 208 kilo eller mer, kommer alltså att få 10 000 kronor extra utöver de här 25 000 kronorna man vinner som första pris. Men om man slår båda rekorden eller en total av 615 kilo, så vinner man 100 000 kronor extra. Det här är det saftigaste i prispengar som jag tror har förekommit i svensk strongman-historia. Och varför jag säger Sveriges enda proffstävling är för att vi kvalar oss till Arnold Classic via den här tävlingen, första och andra platsen. 16 juli i Ystad, och det här kommer antingen gå på stranden eller utanför Easy Gym. Det beror lite på om restriktionerna hålls öppna nu. Men det här är ett event som inte ni vill missa. Det känns kanske omöjligt att slå båda rekorden. Men det är därför prispengarna har satts upp, för att pusha oss atleter och ha någonting mer att träna för. Så Sveriges råaste, det är där det händer. Och jag hoppas att vi ses där. Jag hoppas att ni kommer kolla. Nu när alla restriktioner har släppts, bara mosa in publik. Det hade varit grymt. För att slå sådana rekord utan en publik som hejar, det blir svårt. Det är på grund av er strongman är kul. Det är på grund av er som strongman blir magiskt. Som gör att vi som tävlar får känna oss som gudar ute på tävlingsarenan. Och när jag säger det så menar jag det från hjärtat. 2020, när jag tävlade i Sveriges råaste, så var det max 100 stycken i publiken. Det tog bort mycket av den här magiska känslan som jag beskrev. Så jag hoppas verkligen att ni kommer och vill titta och heja och se om vi får fram ett nytt svenskt rekord i marklyft eller i stockpress. Vad säger ni om det? Jag hoppas att vi ses. Sveriges råaste.